Du Ja, vad Matte, gör ni för något? Ja. vi tänkte bygga en rolig vattentunnel bara i Norrtälje. Så råkar vi åka rakt in i Elias lägenhet, eller hans hus. Så nu håller vi på att bygga om hela hans hus för att matcha med tunneln. Alltså Men det är lugnt, jag har sagt att det är okej. ja, vi har fått målsmans tillstånd. Men vi har slått sönder taket inne i övervåningen. Nej, vi har designat om. Ja, just det, vi skulle använda de finare ordet. Ja. Ja, exakt, vi har uppgraderat hans källa. Och det har gått väldigt, väldigt bra. Han vet ingenting. Nej, så han vet ingenting. Jäklar. Fast tunneln ser riktigt nice ut. Ja, men eller hur? Tack så mycket. Jag kan inte ta åt sig alla här. Jag är lite tveksam på det där, va? Oh, gruvan begravd 2014. Tant Billys gruva. Jag måste ner och undersöka. Wait, what? Ska vi inte silenten svara på lilla sorteringen? Jag ska kolla den också. Gruvan begravd 2014. Tant Billy är ju en jättegammal spelare verkligen. Wow! Vad gör han nu? Jag gick ner. Ja, vad var den nu? Bara emptiness liksom. Jaha, men det är ju bara Adams gruva, han grävde ju allting i. Jaha. Det här är ju en farlig gruva då. Vadå? Vilket stup! Kolla här bara, och Ekanto. Ja. Det är ovanför här. Det är Matildas källare. What? Alltså vi är asnära att slå in där och vi slår rakt in i Elias istället. Holy shit. Varför gräver ni inte längre ner? För att det måste ju vara i samma höjd som Ocean, annars fungerar det inte. Vi kan ju inte åka båt upp för vatten. Det är sant. Så det är den enda anledningen. Sabotage! Någon har förstört Raylor sen. Va? Varför nu? Va? Fan, jag har inga redstone grejer på sig. Åh nej. Oh. Det är vi som har förstört det. Du vet den lampan där jag sa, oj, lampan släcktes. Oh, whoops. Jag tror att vi ska paja den lampan här nu. Okej, vissla bara och gå långsamt härifrån. Ja, jag fixar det någon annan gång, fan. Men redstone finns inte ens kvar. Fan. Ja, jag får fixa det någon annan. Jag skriver upp det på listan över förstörda järnvägen. Jag ska koppla in redstonen till det här. Jag gillar att vi har tekniker och grejer som behöver liksom koppla in. Designer och allt. Ja, vi är designers och tekniker och vi har utgrävare. Ja, support via Discord också. De håller på att försöka somna men inte lyckas för att vi håller upp. Ja. Och Kanto är ju med som sällskap i alla fall. Jag hjälper dig här. Nej, så Kanto har inte gjort någonting förutom sällskap, det är sant. Jag har aldrig rädd för någonting. Du är så duktig. Men du sa tack förut när han sa så bra ut. Det här är Avalon. Oj, det är lite... Man hör, alltså eftersom jag har två klienter uppe så hör man det dubba, alltså, det låter förstås såhär rymdaktigt. Bara jävla vilken bro det kommer. Det kommer vi bara kutta vattnet i hälften. Alltså. Sådär, nu kan man inte se att det är fresh place där. Åh jävla. Den är trasig. Okej, okay, bra. Det var bara vi gick efter varandra så vi aktiverade den. Okej, dags att bygga till. Och man kan pranka folk nu. Så ser man någon komma och man bara... sug på den. Sug på den karamellen. Det är typ som en sluss nu liksom. Så att man kan öppna den här och sen får någon stå här tills vattnet har försvunnit. Och då jävlar kan man dra ner den andra. Fan. Vi hade ju idéer om att det också skulle gå i Aerofon, en vattenbana liksom runt hela.
Det var det enda kant att snacka om. Vilken vattentunnel som är Avalon hela tiden. Innan staden liksom var skapad. Och så nu sitter du där och bara, vi hade planer att göra det. Jag bara kan snacka. Ja, jag fick ju dem och också ha den planen. Efter jag tjatade på dem. Ja. Sådär, nu har vi två stycken här. Det kan ju vara en grej du gör, Marcus. Ja. Också. En sån tunnel. Ja. En sån går lite så att man kan åka runt i staden från båt. Alltså det är lite konstigt att man hackar till sådär lite grann. Hej. Hej. Behöver vi betala tull för att komma in hit eller? Ge mig 50 diamanter. Okej då. Här får du. Tack. Varsågod. Nu åker vi vidare. Kan man åka under här? Bra. Ja, man kan det då. Okej. Okay. Och sen har jag bara slått upp en väg här som man kan åka ut vid. Och sen är det inte det där Tristans hus? Jo, exakt. Så nu kan han ha en brygga ut här. Jag har fått en brygga ut här. En Kiaby. Och så har Targena fått en brygga. Synklockan har ju en brygga. Själva Toffes klubbar får ha en brygga. För det är enda sättet att komma dit ut med båt om du inte har Elytra. Mm. Så det här är meningen att utveckla våran infrastruktur på båtar. Så det är därför vi bygger ut det här. För att hit bort har man nästan aldrig åkt med båt. Bara för att det har varit så jävla krånglig väg runt hela skiten. Liksom. Så nu kan man åka hit väldigt lätt bara från centrum. Och den här vägen går rakt till Targena Market om du hade velat åka båt härifrån till Targena. Och båt är ju faktiskt lite snabbare än järnväg. Vilket gör att är du stressad så kan du ta båten istället. Är det här min båt? Det var din båt, ja. Fan, logga in på server, Elias! Ja, men, jag har ingenting att göra på Minecraft. Ja, men jag har en skitfin tunnel vid Vigdegård. Jaha. Jag var med och designade den. Ja, exakt. Jaså, när då? Igår. Det var väl tydligen typ klockan 2 i natten. Men den är asmysig och den ska koppla ihop liksom transportvägarna för vatten helt enkelt. Så jag vill ju att vi ska ha railroad, absolut. Och vi har ju typ liksom mästrat det, men vi har inte mästrat havet än. Så jag tänker vi tar och bygger en tunnel som går från den main sjön i mitten till typ kärnkraftverket där borta, så har vi liksom en straight båtväg där. Vart är du någonstans? Men vadå, du vill bara visa? Ni har byggt upp den här? Ja, vi har byggt upp den. Allting är klart där. Då ska vi se. Går den från där trevägskorsningen här? Eller vart är? Den är i centrum, så är du här. Ja, där är nej, du. Men du flyger från oss. Ja, vi har väl här. Eller vi är bryggan. Hej, tja. Hoppa in i valfri båt. Och med Marcus. Oj. Hoppar du vid båt? Kolla här, vi hade ju en tunnel här. Mm-hmm. Och den tunneln har varit där i 10 år. Ja, typ säkert 9 eller någonting. Och då tänkte vi att, fan, då kan vi lika gärna använda den. Så man åker in här. Och så är det värsta tunneln genom hela Nerethia centrum. Har du varit genomgrävt här hela tiden? Nej, vi grävde ut det igår. Okej, jag tänkte väl tyckte så. Här. Och här borta kommer något jävligt speciellt. Alltså. Alltså, jaha. Vad är det här istället? Ja, vad jaha. Fan är det här? Oh shit, ni har helt åkt in i min källare. Jaha, jävlar. Men hur fan, man måste... Vad går här? Vi har byggt så här pistongångar man kan gå över. Jaha, så små broar. Ja, jo, det är rätt coolt. Var det bara random eller planerade ni att det skulle komma in hit? Eller bara grävde ni och bara slog in i? Jag kollade först på en karta och då stod det inte att någonting skulle vara fel på hela den här vägen. Men den kartan var från 1 år sedan. Så tydligen så... eller jag tänkte att den skulle åka in i Hults gamla källare. Vilket den obviously gjorde ju nu. Men jag trodde inte du hade byggt en väg ner till den källaren. Så jag tänkte, men den är övergiven. Så det är lugnt. Så när vi grävde hit så kom vi in perfectly i en sån här 3x3 dörr liksom. In i ditt ställe. Och vi bara,
Vad ska vi göra nu? Vi måste fråga Elias liksom om vi får bygga det eller inte. Och så frågar vi Pau istället. Och hon bara, ja men det är lugnt. Här kommer vi inte säga någonting. Jag ger mig full målsmör här liksom. Ja. Pau, skrev inte du rätt sent? Eller vänta, var det förr igår? Jag kommer inte ens ihåg. Du hade ju bara kunnat fråga annars. Men det var inte lika kul. Nej, jo. Ja, jag skrev ju också till dig igår, Elias. Ja. Och vi började bygga den här. Och vi slog in den här säkert så här 30 minuter efter jag skrev till dig. Och du sa att du skulle gå och lägga dig. Och då var det offline när jag skulle kolla. Så jag tänkte skriva till dig också. Men eftersom det var offline. Jag gick ju lång då. Jag har ju börjat redigera för en till snubbe. Men du. Ja. Du har inte sett övervåningen. Nej. Vi märkte att du hade två stycken våningar här. Och då tänkte vi att vi kunde göra någonting kul med den här andra övervåningen. Jaha, och jag såg inte ens att det var öppet här nere. Men ni har ju satt massa skyltar. Vad står det? Tvångsbyggt av Marcus, Kia, Kanto, Pau. Hur fan. Ja, så vi hoppas det var okej att vi tvångsrenoverar ett ställe. Jaha, ja, det är inga problem. Alltså jag du är inte har här knappt, så ofta. Nej, så här, jag har knappt använt den här källaren. Och den är bara här bara för att det var en källare här i den som, hos den som bodde här förut. Så jag borde ju också ha en källare typ nu. Och speciellt nu när jag har ett hus. Så jag kan bygga hur jag vill. Ja, och nu har du en direkt väg också. Om du vill åka till typ Targenia via railroad, så är det här faktiskt snabbare sätt att ta sig till Targenia. Rent till det så kan jag åka båt hela vägen till men vänta, vilket håll kom vi in ifrån? Vi från det här hållet, så åker vi åt det här hållet. Men har någon min båt? Här. Jag kastar båt nu. Tack. Varsågod. Här är fortsättningen av tunneln. Jag tycker det är värsta mysigt att åka en tunnel under hela liksom, centrum. Hela, typ. Ja, men den är jävligt cool. Den var asnära att slå in i Matildas ställe där också. Och sen här borta så har vi har ju haft den här bron här som ska byggas om nu för att matcha lite bättre. Men sen också här så var det ihoptätt här. Så vi har öppnat upp här som man kan åka igenom. Och kärnkraftverket har ju fått en bryggan också. Det kommer finnas en automatisk båtdispenser här också. Så att man kan klicka ut båtar så att. Det var det jag trodde du skulle visa först. Alltså att du hade byggt upp sånt. Nej, jag hade säkert inte visat ett tunnel om den inte gick rakt igenom hela ditt hus. Nej, antagligen inte. Varför skulle jag bara visa ett tunnel helt rädd? Men är railroaden här inne färdig? Ja, den är klar också. För jag vet att du hade byggt fram den. Ja, exakt. Men nu har du lagt till de här grejerna. Vänta. Ja, jag bytte ut det till en vanlig variant istället. Fast den har en sån här uppskjutande sån här. Bara för att jag tycker det är fint att ha ett block där. Vart går den här ner till? Ja, den går igenom. Genom ditt andra hus. Den fortsätter ju bort hit till ut mot Äslan. Fabriken. Ja, men vägen vänster här är väl mot Äslan, va? Ja, exakt. Så nu är det ett rödljus innan Äslan också. Jag såg att vägen här borta var trasig. Förmodligen för att folk inte ville råka åka till Äslan när de åker den här vägen. Så jag har fixat så att den här vägen också går. Jaha, för jag la märke till det. Och jag trodde det så här, när ni byggde här borta så hade ni inte typ power rails på er. För jag såg att power railsen var endast, det var endast power railsen borta, så då trodde jag att folk hade tagit dem här och bara lagt dem borta för att de inte hade på sig typ. När de byggde för jättelänge sedan. Ja, jag vet inte vad det kan ha varit faktiskt. Men min tanke var bara att de inte ville råka åka för långt, så de bara slog sönder. För ibland gör man ju så när man drar någonstans långt, och så bara slår man sönder lite för att nästa person ska. Jag ser att Pau inte har sina lighter på sig. Jag har också blivit konverterad till icke-lightraismen. Nej, men Kanto kollade konstigt på mig igår när jag hade mina lighter. Så man blir dömd asmycket om man har lighter på sig. Ja, jag ser att du har en lighter på dig. Eller? Usch. Att jag kan flyga. Men Pau, du skulle väl flytta till Arathan också? Så att Ja, det var väl vi som skulle flytta dit. Ja, exakt. Jag ska flytta dit också. Jag sa ju det. Där finns det ju saker att göra. Ja, du har ju sagt att du vill spela, men ingen kör i Formania typ. Ja, det är lite ensamt där. Ja, men du har flyttat till Arathan. Ja, jag får göra det. Nu jävlar står jag i kärnkraftverket. Och det finns två vägar att targera market. Vi har railroaden.
Och vi har båtvägen med den nya tunneln. Så jag tänker inte ta och köra sida vid sida där man får se vilken väg som är längst eller vilken väg som är kortast. Eller både och egentligen. Man får ju få reda på både och. Så jag ska försöka ta den absolut snabbaste vägen jag kan via rail och den absolut snabbaste vägen jag kan via båt och se vilken som är snabbast. Thank you.